Ja, så där. Då får jag hälsa alla välkomna till ett nytt spännande avsnitt av Göteborgsbyggen 2026. Vi börjar så försiktigt på Danska vägen där även förtätning råder. Vi ser här hur ett flerfamiljshus sprängs in i berget. Lite närmare Hotell Örgryte har det hållit på och byggts ganska länge från och till. Just nu verkar det vara inne i en grekisk fas. Här försöker jag rikta in mig på Centralenområdet. Är ett av de mest expansiva områden i Göteborgs historia kanske. Det är i alla fall väldigt mycket spännande. Götaleden ska ju som kanske är bekant överdäckas och även bebyggas med fastigheter. Jag försökte här att importera några av mina fyrkanter som då ska representera kommande byggnader. Därav gick det inte bra. Jag får återkomma. Det är ganska spännande ändå. Här glider vi in över E45 Götaleden österifrån. Ja, som det kanske märks så fortsätter jag vrida på de spakar och knappar som jag hittar för att försöka justera både ljud och bild. Vem vet, det kanske blir bättre med tiden. Vi håller på de tummarna vi har. Den gamla Kruthusgatan och Gullbergsvassgatan kommer att byggas ihop i förmodligen en rondell med en förlängd Kämpegatan som går över Götaleden. Där det möts ska det väl förmodligen nu byggas fastigheter. Så man kan väl tänka sig att det börjar krypa in bebyggelse på Gullbergsvass. Vi går alla i väntans tider på att spåren ska kopplas ihop öst till väst. Det ligger något symboliskt i denna handling. Vi vill gärna att öst ska få ta del av alla fördelar vi upplever här i väst.
Det ser ut att kunna återigen bli trångt för paddan att ta sig fram genom Rosenlundskanalen. Jag tänker att vi låter Masthuggskajens halvö vara denna vecka och tittar lite närmare på hur Järnvågsparkens förutsättningar ter sig. Det verkar te sig bra. Här kan vi följa hur artisten i vilket Högskolan för scen och musik finns idag håller på att byggas ut för att ge plats för en samlad konstnärlig fakultet, nämligen Konstnärliga fakulteten. Hela bygget lär bli så imposant att den får en alldeles egen uppgång ifrån Västlänkens station Korsvägen. Den lär kallas för Västra uppgången. Alternativt Nya konst. Minsann. Även vårt kära konstmuseum som i snart 100 år har funnits i byggnaden här vid Götaplatsen ska få sig en tillbyggnad. Det ska ske på den södra sidan. Det ska då bli en avlång byggnad som ska placeras på den lilla gröna parken och sträckas över de gröna koppartaksegmenten vi ser där. Även här har mina små fyrkanter vägrat fungera så att vi får försöka visualisera det hela i våra egna sinnen. Det är ju inte bara den gamla SKF-skrapan, deras gamla huvudkvarter, som är av intresse. Utan i de gamla SKF-fabrikerna planeras en helt ny stadsdel som går under namnet Kulan. Och det innebär att de historiska industribyggnaderna i kvarteret Gösen omvandlas till en levande landstad. Över 1000 nya lägenheter planeras i området. Man tackar.
här så lyfter vi vid Alelyckan för att ta oss en liten okulär besiktning utav Lärjes nya uppställningsspår. Det ser ju väldigt prydligt ut och mer än så kan jag inte säga. Vi tar därför tillfället i akt att njuta av luftfärden och vi kan samtidigt begrunda sakernas tillstånd. Jag tror att vi alla kan vara överens om att det finns en hel del att förbättra vad det gäller ljud och bild. Men jag får be om tålamod och jag fortfarande famlar i mörkret och i dimman, om vi säger så. Vi hoppas på förbättring hela tiden. Då vi glider in över Gamlestadsvägen kan vi se att den håller på att breddas och förstärkas i höjd med den gamla hospitalkyrkogården. Jag kan förmoda att vägen ska förbättras för samtliga, även cyklister. Det vill säga, cyklisterna har det ganska bra idag. En väldigt fin cykelväg där. Bilisterna däremot tycker nog att vägen är lite trång. Vi får väl hoppas att det inte åsamkas allt för mycket skada på den gamla kyrkogården och framförallt gamla nya Lödöse.
Ja, då får jag tacka för denna gång och önska alla en mycket glad påsk.